Det är tisdag, vilket också innebär att det är Silly-svenskan igen med mig, Marcus Tapper, och dig, Jossi Pladan. Stämmer. Ett program där vi vanligtvis bara går igenom sillyn som har skett, va? Men fönstret börjar ju närma sig sitt slut och man börjar tassa på vad ska vi göra istället. Och idag måste vi såklart påtala lottningen. Ja. Att det blir ett derby de la Silly-svenskan här i helgen. Ja. På söndag är det match mellan Malmö FF och IFK Norrköping. Hur känns det? Nej, otroligt kul. Såklart, alltså, spontana var väl att det finns väl roligare matcher än Peking i och med att vi har er i premiären också. Men sen så fort liksom man slipper Tele2 i olika former så känns det ju såklart väldigt bra. Mjällby borta hade inte varit skitkul. Vi hade ju Omar Faraj i gårdagens program som sa att han går med på vad som helst utom Mjällby borta. Alltså jag ska vara ärlig, jag bryr mig fullständigt inte om vem som går vidare. Så det enda jobbiga hade varit Mjällby borta. Och så blir det ju såklart så. Ja, vi står ju med, jag kom ju direkt från matchen i Uppsala då, borta mot Sirius. Står med ett gäng på centralen där och kollade lottningen liksom. Och alla sa ju bara så här: inte Mjällby eller Malmö, inte Mjällby eller Malmö, för att det är så långt till Mjällby och Strandvallen. Och det är så otroligt långt och väntad förlust mot Malmö. Men det blir spännande. Vi pratade om innan att vi båda ser en förlängning framför oss. Så det är mig sätt, glad. Ja, men och hetsen kommer ju pågå hela veckan. Det kommer ju komma lite småpikar och lite tjafs på Twitter. Så, men det hör ju till. Ja, men verkligen. Något annat man hajade till på i lottningen var ju att det är ändå 4 av 8 Stockholmslag. Vad bra Stockholm är i år. Mm, ser otroligt bra ut för dem. Och det var väl vår vän August Spångberg som direkt drog på sig den ganska stora foliehatten och sa att har det någonsin varit mer riggat än vad det är i år? Det vill säga då att Malmö till finalen kan få Peking eller då Halmstad / BP och sen spela final. Så, det är väldigt ofta riggat när AIK inte har en lätt lottning. Ja, det brukar ju ofta vara så. Så där är han stark, Spångberg. Det är han verkligen. Vi får ju se om vi följer kuppen med det här programmet. Det är inte det det är till för. Nej. Egentligen. Ska vi bara gå igenom så att vi har lottningen gjord? Det är alltså Malmö, Norrköping, Mjällby, AIK, BP mot Halmstad och sista matchen där var Mjällby. Djurgården mot vi kan möta dem, Degerfors hemma. Ja, det var Degen hemma. Det är också riggat. men det ska bli, det är roliga kvartsfinaler, ja, tycker stor, jag. Stor shoutout till Degen som lyckas återupprepa succén mot Elfsborg borta och sparkar ut dem ur kuppen på värsta tänkbara sätt för Elfsborg. Det glädjer mig. Alltså, det är en konstig relation mellan Elfsborg och Degerfors nu, men som sagt, det tar vi kanske i Tuttosvenskan istället. Mm. Övergångsmässigt så kommer vi in i den perioden där lite grejer dels skrivs av och lite grejer ska göras i panik. Vi pratade om det förra veckan, tror jag, var att de här sista cupmatcherna brukar kunna föda en oj, vi behöver en ny mittbackstämning så att säga. Och ett lag där det känns som det har blivit lite så är ju Elfsborg, som nu ska vara på jakt efter ny målvakt, sägs det. Det stämmer. Det kom väldigt sent igår. Jag ska ta upp det här i direktsändning. Det är alltså från den danska klubben Vendsyssel som enligt då danska uppgifter ska vara nära att sälja sin duktiga målvakt Marcus Bundgaard till utlandet. Och klubben ska då vara Elfsborg till det ganska, eller förhållandevis låga priset på 2 miljoner danska, så ungefär 3 miljoner svenska kronor. Och det går ju då in i den diskussionen som vi har haft om Isak Pettersson och hans allt annat än succéartade start i Elfsborg. De har ju Melker Uppenberg sen tidigare, Hakon Valdemarsson har man gjort sig av med, Tim Rönning och gått till Halmstad, så det är stora rokader på målvaktspositionen där. Och Isak har ju som bekant inte haft den lättaste starten, och här kommer in en ung dansk som också blir, jag tror, om han inte är den dyraste, så i alla fall den näst dyraste försäljningen som Vendsyssel har gjort. Så att de har ju tagit betalt, för de vet att han är duktig. Sen är det ju också erfarenhet och utlandsspel och alla de här sakerna över en hel säsong som ska vägas in. Men att det inte är motorväg för Isak Pettersson i Elfsborgs målvaktssituationen, det är ju väl rätt tydligt. Ja, och man värvar ju inte en dansk ung första keeper för att bara sätta på bänk heller, utan det handlar väl om en konkurrenssituation man vill få in helt enkelt. Så att det blir spännande att följa, och det är också lite den här perioden där vissa nyförvärv redan nu tror jag kan känna att den här flytten blev ju inte perfekt för mig. Du vet, man har gått någonstans för att starta och man är helt plötsligt ett fjärde val, eller man har
i Isak Pettersson-fallet känns det ju som att de inte alls spelar en Isak Pettersson-fotboll. Han kan ju inte äga ett straffområde. Så att, nej. Min bild av honom är ju att han är en extremt duktig målvakt, men på helt andra saker än det Elfsborg gör. Exakt, och då den jättestora omställningen, vi har ju sagt det innan, att gå från Hakon Valdimarssons väldigt självklara och tydliga målvaktsspel, framförallt i luftrummet och i straffområdet, till att ha en målvakt vars primära egenskaper sitter i fötterna och i en mot en spelet. Så det kommer nog ta tid för alla parter att vänja sig vid en ny verklighet. Spännande också med svensk fotboll att vi äntligen börjar ha den här konkurrensen på målvaktssituationen. Det känns som att det har varit så tydliga första målvakter i svensk fotboll alltid. Men jag blir glad av det. Jag gillar det, tror jag. Mm. Alltså, jag ska återkomma, men jag tror att min åsikt om Elfsborgs målvaktssituation är att jag gillar det. Det är ett bra avsnittsnamn annars. Jag gillar det, tror jag, parentes. Ja. Kalmars vänsterback, har du något mer där som du kunde avslöja förra gången? För du blev ju hårt nedslagen av det danska lagets sportchef. Ja, Vidovres sportchef. Det piggade upp faktiskt. Det var väldigt roligt att han sa väldigt tydligt och rakt i dansk media att jag vet inte vad Kalmar FF är för klubbens. Ska vi säga att det var då att du avslöjade att de var på jakt efter Mark Nielsen, va? Mark Nielsen. Vänsterback i Vidovre. Yes, precis. Och då Kalmar hade representanter på den matchen. Och då pratade vi Vidovre mot Viborg. Så det var inte i denna omgången utan i den förra omgången. Och de var på plats, de såg och de var nöjda med vad de såg. Och sen så tror jag att i den artikeln där det här slås ner ganska hårt så klargör också Vidovres sportchef att den information som finns ute om Mark Nielsen, det vill säga att hans kontrakt går ut i sommar, den stämmer inte. Utan han har kontrakt ytterligare ett år. Så får väl se vad det leder till. Och det var väl senast igår som Mark Nielsen själv sa att jag blev överraskad av det här. Jag har inte hört så mycket. Så att det blir ju spännande att följa och hur det blir där. Men Henrik Jensen pratade om det igår. Vi hade ju med honom efter Kalmars uttåg mot AIK i kuppen också. Att han var väldigt tydlig med att det behövs någon som ska ersätta David Olafsson. Som har gått till Polen. Och Arash med reservation för uttal. Motaradjegfapor. Tack, Tappe. Han har gjort det utifrån sina förutsättningar helt okej. Okay, men att det behövs in en tydligare, mer renodlad vänsterback. Så det blir intressant att följa och se om det blir någon affär här i slutet av fönstret. Det ger mig en ganska bra övergång till ett annat lag där det snackats om att det behöver komma in mer folk. Mm. Framförallt från supporterhåll nu efter uttåget i Svenska Cupen. Jag tänker på Hammarby. Mm. Där det är ett sånt röststarkt lag att man ser ju mycket av deras supporter på sociala medier. Och diskussionen senaste dygnet har ju varit väldigt mycket om att truppen inte håller och det måste in något namn till. Och, så här. Och de har ju faktiskt haft ett transferfönster där de bara gjort ett nyförvärv i Oskar Johansson också. Mm. Hör du något mer om Hammarby eller tror du att det är fortsatt lugnt där? Jag tror det är fortsatt lugnt. Nu har man ju fått in, det var väl igår också, Bazoumana Touré som vi har pratat om tidigare. Mm. Han blev ju klar och presenterade 5-årskontrakt. 18-årig supertalang från ASEC, den här stora kända akademin. Vi ska ju reservera att de har ju även internt plockat upp lite folk från HTFF och precis. Så. Alltså, så att det har ju hänt mer precis. Saker än Oskar Johansson. Men just det rena. Det är framförallt backlinjen som har varit kraftigt ifrågasatt. Nu har man ju slitit med att Kurtulus inte har kunnat spela. Och jag tror det var Aftonbladet igår som gjorde en intervju med just honom. Och där han sa att vi tar det steg för steg. Och att det finns ingen stress kring en återkomst. Så att om man har gjort den, jag vet inte från Hammarbys perspektiv om man har gjort den bedömningen att man räknar med att han ska spela fram till, eller när Allsvenskan är igång eller när eller hur det nu blir. Såklart, ett uttåg ur kuppen i det här skedet är ju jättebakslag. Men för stabilitetens skull och för att få ut så mycket man kan av Kurtulus och resten av backlinjen så tror jag att man behöver den här tiden för att han ska spela igång sig själv igen. Det har ju ändå varit, det har dröjt nu ett ganska bra tag innan, eller så länge han har varit borta. Även Häcken åker ut i gruppen. Mm. Det är lite speciellt då att Elfsborg, Häcken som kom 2-3 och Hammarby ryker så här. Och då kommer ju de här diskussionerna igång. Vad ska in? Mm. För det har ju varit samma sak där också. Att det kanske behövs något mer. Nu har ju Häcken värvat väldigt mycket. Men vad hör du och tror du där? Det pratades väl tidigare i förra veckan tror jag om Ekpolo. Gamla ytterbacken som spelar både i Häcken och Norrköping.
men under sin tid på Cypern har spelat mittback. Mm. Och lägger man då den infon i kombination med Paco Johansens uttalanden om att vi letar mittback, tyder väl också ganska mycket på att det kan bli en affär där. Jätteintressant, när man inte har följt det, eller följt Ekpo så noga, att se hur han klarar av mittbacksposition. Uppenbarligen har gjort det bra i en bättre liga. Man ska säga att jag kan lägga in att han spelade, det hände att han var till höger i en treback i IFK Norrköping också, men det är ju något annat än att spela i ett mittbackspar. Precis, och då har man ändå Hammar, Hovland och nu den här serben Nikola Zecevic då, och sen skulle man få in Ekpolo som mittback. Det är ganska stabil uppställning, får man väl ändå säga. Problemet är väl då hierarkin där, hur det ska funka, vem som ska spela, hur Hammar med nytt förlängt kontrakt, Hovland som också förlängde trots att han spekulerades vara på väg bort, Zecevic som han har lagt mycket pengar på, runt 10 miljoner kronor, och sen då Ekpolo som återvändare. Intressant kemi mellan de här fyra, och då att Paco fortfarande uppenbart letar efter sitt givna mittbackspar, att det har inte klaffat riktigt, och det är inte den här... Visst, Häcken släpper in mål, men det finns en organiserad defensiv. De är tillräckligt skickliga för att ta sig ur situationen. Så, ja, det är ingen rolig sits på något sätt. Och det måste, den här tiden, anpassningstiden eller infasningstiden, är ju rätt kort. Det måste ju klaffa ganska snart för dem. Vi ska ju påtala att det finns ju ett gänglag till som åkte ur, och där det också kan hända mer saker. Men att, som vi har pratat om förut, att man har ju extremt dålig insyn i vad som händer i till exempel Västerås. Jo, alltså, har ju faktiskt värvat en gammal mittback nu. Mm. Eller en gammal mittback. Han har spelat mittback tidigare. Oklart vad han spelar för positioner. Men det är gamle Trelleborg-spelaren framförallt. Det var väl där han blev, eller slog igenom. Isak Jönsson. Mm. Också känd för att ha hästsvans och mycket tatueringar. Mm. alltså på den tiden när han spelade, när Trelleborg var där nere och härjade, så var det ju en uppskattad spelare och väldigt liksom spelade med mycket hjärta och alltid med bra inställning, och det är väl någon form av ledarfigur som man ser där. Sen är ju frågan om han ska spela mittback, sexa, vad det nu än blir, men att det känns som en bra mittbackskomplement till en annan ganska hårdför mittback som gjorde succé förra året, alltså Freddy Nsavyumba. Och får man då Jönsson och Nsavyumba i och klaffa tillsammans, så kan det, då är det inte någon liksom dans på rosor för varken Totte Nyman eller Erik Botheim eller Isak Kristelin eller vem vi nu än pratar om i motståndaranfallet. Det här är två rätt hårdföra karar, och Västerås med då nyhetens behag och allt, att nu visst kuppen blev vad den blev, men att komma till Allsvenska som nykomling och få den tiden och den glädjen bara att vara i det här sammanhanget, det kan nog göra livet rätt surt för många. Och vi vet ju att det kommer att ha trillat in något nyförvärv till där till nästa vecka. Så att vi får ju återkomma till dem då. Jag har faktiskt gett dig en uppgift idag. Mm. Att ge mig topp tre nyförvärv hittills. Ur Josip Ladan-ögon, så att säga då. Oj, ja. Då ska vi säga att många av dem baseras ju på kanske en eller två eller tre matcher bara. Ja. Så att den här listan kommer ju vara lätt att använda mot dig om ett halvår. Ja. Så som det alltid är med sådana listor. Ja. Men vill du ge mig vilka du har landat i? Ja. Du får såklart nämna några bubblare också. Såklart. Topp tre av nyförvärv till serien som har kommit in under vinterfönstret och som jag tycker har presterat bäst under de här träningsmatcherna och kuppspelet är... nu säger jag så här, jag riktar mig till kameran. Tobias Gulliksen är absolut med där. Men det är fortfarande, det är bara en match han har gjort. Nu blev det ju succé. Han gjorde mål direkt och visar väl att... det här som Bode såg, att det inte bara det var inte helt obefogat, utan det är någon som bara kommer bli bättre, men som fick en jättebra start. Det räcker med en match för att man skulle säga framför tvn, det där var en bra värvning. Exakt, exakt. Så att Gulliksen har funnits med i beräkningarna. Däremot skulle jag vilja lyfta Dennis Hymmet från Djurgården. Hymmet som var ifrågasatt av ganska många, när, framförallt Djurgården, när han kom. Och då var det väl framförallt namnet, att man hoppades och trodde att det skulle bli någon Gulliksen-liknande typ. Att man skulle titta på en annan hylla. Man pratade om Adegbenro som nu är avskriven, kan vi lägga till. Det var ju Bosse Andersson själv som sa att det ser svårt ut att lösa, för att han fick ändå speltid med Beijing och ser ut att knipa den sista utländska platsen där i Beijing Guoan.
Och Hümet med, alltså han gör ju mål på så många olika sätt. Det är med vänstern, med högern, med huvudet. Han tar rätt löpningar, han går i rätt ytor, han är alltid spelbar. Och har väl blivit under de här matcherna, eller under den här försäsongen, det man trodde att Moussa Gourbanli skulle vara. Så jag tycker att han har en given plats där. Kör du utan inbördesordning här? Ja, det är utan inbördesordning. Vi får en topp trea, så får man själv ranka dem. Sen får jag väl ändå slänga in, när vi ändå pratar om ditt lag, jag tycker Max Watson har varit väldigt, väldigt bra och har bidragit med en stabilitet till Pekings backlinje som han har saknat. Och ingen skugga ska falla över Anton Eriksson och det han har behövt dras med de senaste åren, framförallt när han spelat med Marco Lund, det som att spela med en man mindre. Du är så hård mot Marco Lund. Ja, men det förtjänar han, är ju bedrövlig. Men Anton Eriksson har gjort det med den äran. Sevan Kambo också kommit tillbaka och varit väldigt bra efter sin hälsinneskada. Men Max Watson bidrar med en trygghet och en stabilitet som Peking har saknat. Och att det finns en naturlig självklarhet i hans agerande och i hans spel utan att det syns för mycket. Alltså, det blir inte... Han håller sig på rätt sida på sörlinjen. Om det är ett ganska bra begrepp som brukar användas i den här podden. Att han gör inte saker för sakernas skull, utan han gör det som är bäst i den situationen. Om det är en brytning, eller om det är en långboll, eller om det är att kombinera sig ut situationen, så tycker jag att han har kommit in väldigt bra i det. Och man märker också kring framförallt det centrala mittfältet, men även ytterbackarna i Norrköping, att det är ett annat lugn. De är inte lika uppstressade och stirriga, och att de behöver gå in och städa efter någon annan som går bort sig. Så under den förhållandevis ganska korta tiden så har Max Watson gjort det väldigt, väldigt bra. Jag hörde på läktaren igår någon som skrek att det är första gången sedan Ante vi har en mittback som kan försvara. Och det är väl, jag delar ju lite den känslan faktiskt, att Max Watson är en försvarsspelare. Mm. Och sett till vad IFK Norrköping behövde, så ganska rakt in i rätt fack. Liksom. Precis. Och sen kring då det här tredje namnet, jag har ju funderat lite grann. Jag tänkte på Manne i Mjällby, som också från ingenstans kommit in och gjort det väldigt bra. Och Gulliksen som du nämnde, han strökte lite för att han bara hunnit göra en match, eller? Precis, stämmer. Jag har en bubblare jag vill ge dig sen också. Ja, men jag ska säga mitt tredje namn. Ja. Och det är Blåvits mycket, mycket riviga nyförvärv från Kamerun, det vill säga Malik, som skulle kanske haft tre röda kort mot Djurgården. Men också var typ bäst på plan. Som också han var jobbade bäst med plan. En sån duo-match på något sätt. Verkligen. Och också om vi pratar om att Max Watson bidrar med sitt till någonting som Peking har saknat, så har ju Blåvitt också för första gången på länge en konstruktiv mittfältare som faktiskt kan göra saker, som kommer in med en rivighet, med en fart, med en energi på ett konstruktivt sätt. Att det inte är liksom all heder till Sebastian Eriksson, men det var väldigt mycket hjärta och väldigt lite finess, för att förklara jag själv. Men att kan man slipa bort de här grejerna, att han liksom får bort det här övertänd junior aktionerna, så kan det komma att bli väldigt nyttigt för Göteborg. För att det är bra både framåt och bakåt. Det är bra i duellspelet. Det är bra i att hitta lösningar på små ytor. Och framförallt är det någonting helt nytt. Och det kommer Blåvitt må bra av på sikt. Så det är väl den listan. Hümet, Watson och IFK Göteborgs Malik då. Det är en fin lista tycker jag. Den jag tänkte fråga dig om är, hur ser vi på lån som har blivit övergångar? Räknar man in dem i en sån här listsammanhang? Man skulle kunna göra det, absolut. För att då vill jag ändå bolla upp Selina i AIK, som jag tycker har kanske varit deras bästa spelare hittills. En av dem i alla fall. Men varför Selina inte är med i den diskussionen är för att man såg ganska tidigt redan förra året att det här är en spelare som på rätt dag och på rätt humör gör lite vad han vill på det innermittfältet. Och framförallt när han spelar med Saletro, så att deras kemi och relation på planen fungerar väldigt bra. Och kommer också bli bra för Gnaget. Men han har varit i Allsvenskan lite för länge för att han ska räknas som nyförvärv på det sättet. Så att de här tre, det är tre blanka papper egentligen i en allsvensk kontext. Bortsett kanske
Alltså blanka papper i det avseendet att de kommer tillbaka, de blir nya, de hittar nya miljöer. Watson har ju varit där, Hymmet bevisade sig förra året, men att på så kort tid i sina nya miljöer göra det så pass bra gör att det här är, det är tre ganska givna val. Ska vi slänga ut en uppmaning också att det är för tidigt att ge upp på nyförvärv? För det, det har man börjat se på sociala medier redan. Så den här Botheim, ska vi kasta honom? Den här, varför får inte Sögaard spela? Då kan vi, varför har vi värvat han då? Att jag tycker i början av mars, det är för tidigt. Fönstret inte ens stängt den. Från Sillysvenskans håll säger vi, ge inte upp. Vilket lag du än håller på, han kan bli bra, han är värvat, tror jag. Det kommer, eller, förhoppningsvis. Och lugna er lite bara. Ja, lite lugn. Ska vi säga så för dagens Silly-svenskan. Fanns inte så mycket ny Silly att prata om idag. Förhoppningsvis hettar det ju till lite de sista veckorna här nu. Men också som vi pratade om så känns ju de flesta lagen ändå hyfsat klara väl. Det tror jag som vi pratade om förra veckan också. Det kan komma lite sista minuten grejer. Och när vi ändå pratade om Djurgården, att Bosse Andersson öppnade upp för fler grejer både in och ut nu de sista veckorna. Och han har ju varit i London, va? Hos Spurs, det vill säga Londons motsvarighet i Djurgården. Och varit där och pratade om att det kan komma saker till Djurgården från och med i sommar. I termer av lån och så vidare. Men även nu under slutet av fönstret att det finns många spelare kvar som behöver hitta nya miljöer, men det kan också hittas någon spets utifrån som kan komma in. Så som djurgårdare får man hålla utkik här. Det kan nog bli ett par spännande veckor och dagar kvar här av fönstret. Ja, det ska bli spännande att följa och vi kommer köra vidare med Sillysvenskan på tisdagar. Sen får vi se om vi tar fasta på det här listsegmentet och låter det övergå i något sånt efter fönstret stänger. Det vet man ju aldrig. Nej, jag vill också trycka på att ni ska lyssna på avsnitten av vanliga Tuttosvenska, för vi har ju en supervecka här. Det var ett jättebra avsnitt igår, väldigt bra gäster imorgon och på fredag. Och så säger vi väl så för idag. Det gör vi. Hej. Hej.